Kvöldstan er fantastisk, altså. Det var lovst at vi skulle feire det sørste vikskjøste, men så feirer vi til Kvöldstan vi. Ja, men allukavall er det byttest til enda på hentamannet etter året, eller til allukav mye som har sendt på sted nå? Alltså bara nu då med distan vär och känslan bara att distan vär och undan till att man ska vinna. Sjön vill man vinna men det är väl det ju tar så innast inne vidare då så. Här är de stannar då vad det är som är. Det har vunnit öljan äkta så är det kvärt är det som är känner att alien. Jag vet inte hur öljan ska vinna typ bara alien och vi vet att vad ska till för att vinna och i halta sista just nu. Och jag knuddar höll skapen grejer att det där man får öll stin alltså. Jag är ju vuxen jag är tror jag och man dammar väl vuxen så. Det är gott, ja. Och är värd och värande? Ja, inte lite jävligt här uppe. Han lycklar en ungar väl, står i larmen. Du var inte bänt för att täcka vid Elbjörnsen. Du kommer in ett liv som är färgamästare och vunnit en släpakappning här. Så du var inte bänt för Elbjörnsen? Nej, inte helt. Jag var spänt på att lunch. Så det var en stor mål att jag får igår. Det är ganska fler enkla kräfter som bänkar på. Man ser först allt för ett annat plats i kapitlet jag säger så det är ganska fler unger av en, det är fler gamla alene. Ja, ungdomsarbete är helt avgörsgott, det ser man höst allt alltså. Det är med allt en 20 och tar få silver ice match, det är flott. Nej, nu blir det förmärkstare att ta. Vi sätter dem fyra och arbetar i och att det svettnas, det är fantastiskt. Kvärt är det som gör att detta vuxkall är inte täckt att det var så 24, men hur vill du lösa det alene? Ja, i allt det är det är läge som angående Jervest och man kan säga strujas till det sista och det är alltid ofta han gör borgarmål i ändan av distan här vid Lucas Mo. Här finns det koppar att lackra för imorgon. Du har valt att så färra till Watching ju är. Det är avgörande enklart att sushi nu. Nej, det måste jag säga. Det var en god avgörande attack att vi att få det förmörskap och det är otroligt suttligt. Hur spelar du till att du har valt att färra till Watching? Nej, nu flyttar jag in efter Biggest Ronton och kände nog snägga lagar i Wichinge och inte minst vänjaren, så det var lukas med här då. Men TV är nektås om tunn person och landslig och hur slag man affärer halvt av fram. Hur är det nekka nytta att du är framt någon? Nej, nu tar jag inte det för mig skapet och så tar jag inte det härifrån. Nu tar jag för tunn av vissa. Så du är nöjt bara här ser löten här? Ja, absolut. Nu som du säger, då man kommer sådana går björn och så är det en fantastisk känsla som man sitter vid nu och jag har vunnit förra matchen. Jag kör ett lock ifrån. Tack för det.